Ja. Han följde den här tiden. Han gör det för stajla ju. Men var är brudarna? Helt som stajla om de vill ha brudar. Vilka brudar de är? Ja, precis. Fan. Det är bara grabbsen som älskar dem. Hammare här styr. Har det inte sett det? Nej, det sticker på den kliar. Okay. Välkomna er fortfarande. Nu har vi en anledning att vinna dricka öl. Vad han snackar då? Det här är ingenting. Jag kommer dricka öl som är champion ändå! Spring i roll! Fire!